Recording in progress. Hej allihopa, välkommen till en liten föreläsning slash informell presentation om WebLounge, hur det kom till, vad det är för någonting och studiegrupper i allmänhet och varför och hur och varför det kan vara bra och erfarenheter liksom från det lite grann. Så jag har en presentation, jag undrar om jag kan dela den utan att det blir knasigt. Det kunde jag typ. Ge mig en sekund. Där! Då ska jag dela min skärm. Och det tror jag att jag gör nu. Ser alla min skärm? Ja, bra, super. Då börjar vi med att presentera lite WebLounge och studiegrupper. Så jag kommer att prata väldigt fritt för det är det jag gör bäst. Men jag kommer att ha lite stödord så att ni kan se det med om jag går off topic och jag kommer kunna dela den här också. Och den är på engelska så att om det är internationella studenter så har man covered för det lite grann sådär. Så VL och studiegrupper, hur började det liksom lite grann och så? Så okej, vi börjar med mig superkort. Jag heter Elena. Jag är en äldre student står det, men jag är en gammal student som gick för några år sedan. Och jag skapade tillsammans med Johan och skötte WebLounge i 2 år. Det började egentligen i slutet av år 1 och pågick under år 2 och så gick jag lite av år 3, alltså den här när man ska ta 180 HP och skötte det då lite också. Så varför och hur? Jo, för när jag började så var jag sån här precis varenda dag. Vi hade massa ny info, vissa saker som man kunde googla tenderade folk att liksom inte svara på för folk så här, ja men det är lätt att googla. Jag ställer så här, jag fattar inte forloopar bara randomly i slacken och liksom det är inte riktigt stället för det. Och jag var bara i allmänhet väldigt, väldigt nervös och kände mig väldigt dålig, speciellt i jämförelse med andra. Så i desperation så skrev jag, vad kan man göra för att lyckas bra med den här kursen och försöka bara spela det coolt liksom? Och då svarade Mats, och Mats svarade, jobba och plugga ihop. Så jag tänkte, okej, Mats är nog personen vad jag kan se att lyssna på. Så jag frågade i Slack om det är någon som skulle vilja plugga ihop någon gång över nätet på något vis. Det var väldigt informellt, väldigt så här, om folk vill så löser vi någonting. Och det var lite folk som ville. Så vi satte upp en Discord och vi liksom kände inte varandra alls. Vi bara, hej, jag heter X, jag heter X. Kul att ses liksom. Vi satte upp lite att vi körde någon gång i veckan. Så vi började med en del personer, de droppade av så småningom. Och vi började med, jag tror, 2 gånger i veckan och vi hade fasta tider, så det var typ tisdag och torsdag klockan 3 till 5, pyttelite. Men sen så började folk droppa av och vi blev ett liksom kärning på 5 pers. Och sen så blev det liksom så här, jag sitter ju ändå så vid datorn, kan jag lika gärna gå in och säga hej. Och så utvecklades det från 4 timmar i veckan till varje dag. Varje dag från 8 till slutet av dagen. Och det blev lite så som vårat liksom grupprum eller studierum. Som om vi hade gått till ett bibliotek eller i skolan. Vi liksom ibland kom in i pyjamas, hade inte kameran på, sa ingenting. Och ibland så kom vi in och var supersociala. Men det blev i alla fall att vi kom in i alla fall någon timme varje dag. Och ibland som sagt tyst, folk satt och jobbade, ibland så frustrerat suck och alltså jag fattar inte, kan någon hjälpa mig med det här? Och så fanns det folk då som kunde hjälpa till lite och titta på båda. Och vi satt ju då i Zoom så vi kunde dela skärm väldigt lätt och ha 2 skärmar uppe samtidigt och sånt där. Så vi hade en Zoom som var vår liksom. Ska vi se. Så det var väldigt press, alltså det var ingen press utan man kunde snacka om man ville, man kunde fråga frågor, vi löste problem, vi jobbade ihop, om vi inte fattade någonting så satt vi och gick igenom kod eller teori eller någonting.
Eller ibland bara tjatar vi om någon hade haft en dålig dag eller om någonting kul hade hänt eller om alltså nyheter. Någon snubbe var väldigt sportintresserad och var alltid jättetrött någon dag i veckan för att han hade kollat på amerikansk fotboll och delade glatt med sig det liksom. Så vi lärde känna varandra, jobbade ihop och bara kunde hänga och jobba ihop en hel del. Och sen när vi hade gruppgrejer i skolan så var det lite naturligt att ja, men vi känner ju redan varandra. Vi kan lika gärna jobba ihop, liksom. Vi vet hur vi funkar och så. Sorry, coffee break. Kaffe från kaffeskål. Och så höll vi på så i typ ett halvår, om inte mer. Så började vår mjukvarukurs som ni kommer då gå i på vårterminen. Jag hoppas den är kvar, den är jätterolig. Man får göra vilken mjukvara man vill. Have fun, säger de. Ni ska vara motiverade och tycka det är roligt att göra det i typ 2 månader. Så välj någonting som ni tycker är skoj. Och det var första gången egentligen som studenterna då blev uppdelade i grupper tillsammans i skolan. Vi hade ju suttit och tjötas liksom. Vi hade typ julhäng med glögg och pepparkakor och sånt där. Och vi hade ju haft jättemycket socialt under vår tid. Men när vi träffade folk i andra grupper, de bara, jag har inte pratat med någon sen skolstarten, sen terminen började, eller sen skolan började. Vad skönt det är att få prata med någon och inte sitta och knappa bara kod hemma själv och liksom känna sig ensam och isolerad. Och vi bara, that's not my experience at all, but liksom, okej, kul att vara här. Och Johan hörde talas om det, så Johan har ju tjänstledigt nu, men han var länge programansvarig och lärare i många kurser, bland annat 1DV 025, 026 och 027 då. Och även mjukvara kursen faktiskt. Så han så här frågade mig lite bara, what's that about? Vad har ni hittat på? Vad menar du studiegrupp? Och jag har ju anat att ni liksom känner varandra lite mer, men hur gick det hela till? Och så jag och Johan snackade lite, hade ett möte. Det betyder att vi typ satt och tjötade i några timmar. Och jag berättade hur det här hela hade gått till. Och jag berättade även att jag hade gått en annan utbildning. Och då var det på campus. Och då hade vi ju intro. Och under introt så uppmuntras man till att göra saker tillsammans och göra bort sig inför varandra. Och hänga och lära känna varandra. Och liksom, vi diskuterade det lite, jag och Johan. Och vi så här, alltså det kostar ju skolan en himla massa pengar att hitta på det. Varför gör de det? Och så började vi fundera på att, ja men, när man väl har sett någon festa till det på en studentkväll, då släpper barriären lite, isen bryts lite och man vågar prata lite mer och man vågar samarbeta. Och man liksom börjar gilla varandra och vill hjälpa till och man vågar fråga om hjälp också. Så vi kom fram till att, ja okej, man har de här grejerna där man ska lära känna varandra och bara vara som personer för att det hjälper folk i studierna och i arbete. Okej, och vi har absolut ingenting sånt för distansstudenter. Och så är det ännu mer isolerande just för att man sitter på distans. Så man får ju ingenting av den, liksom, den hjälpen att börja snacka och lära känna varandra på distans. Liksom. Så Jan bara, kan inte du skapa en studiegrupp eller någonting litet för alla studenter? Och jag sa, visst kan jag det. Har du några tips? Och han berättade då att under pandemin så hade lärarna haft en daglig kaffepaus. De hade tagit liksom någon viss tid och bara watercooler talk, bara hej, hur går det, hur mår du och så vidare. Bara för att inte tappa kontakten och känna sig lite mer connected liksom. Så ja, vi funderade lite och det blev ju att det blev en så här kaffepaus varje dag, lite varje dag så att man hela tiden håller kontakten och finns där för varandra. Men kortare och sen några gånger där man kan vara lite längre och ta upp saker som kanske jobbar i skolan eller om någon inte förstår någonting eller om någon, folk vill bara prata och hänga. Liksom. Så blev det, utvecklades åt det hållet på det viset.
Ja, jag hoppar ju lite här för jag har ju läst den här. Det här är ju tredje gången jag tror jag gör den här presentationen, så, eller andra, någonting sånt. Tredje var det. Så jag hoppar lite i slides, ursäkta. Men det är också lite jobbigt för att i verkliga livet, om man har en fest, så går någon iväg till ett kök och har en konversation och någon annan går iväg till ett vardagsrum och har en konversation, liksom så. Men här är det spotlight på just den som pratar. Och alla andra är tysta, så det är ju som att man sitter i ett rum på en fest och det är 40 pers och en person pratar och alla andra lyssnar. Och det är ju lite intimidating då. Det är ju det när, och det är det effekten blir av den här teknologin. Det är så den är uppsatt och det är så den funkar just nu. Så det är ju lite av en utmaning och då kanske det inte räcker att bara ha liksom studenter kommer in en viss tid. Och det är därför det är bra att ha någon som hjälper till lite. Så WebLodge kom till. Och då var tanken att det skulle vara en regelbunden, casual, liksom hängplats där man kunde snacka kod och skola och klaga på lärare och kurser om man nu ville. Men man kunde också snacka om vädret. Alla sitter ju på så olika ställen så det är rätt kul när någon bara, ja, det är augusti och jag sitter i Norrland och det är snö. Och någon satt i Skåne och bara, okej, jag sitter i bikini. Så det var en grej, det är liksom bara allmänt snack och lära känna varandra. Och tanken var att det skulle vara så lite press, så liten ingångsport som möjligt. Man kan gå in, man behöver inte säga någonting, bara för att känna sig connected. Ingen kamera, behövs liksom inte någonting, bara så att man är med i gänget och känner liksom någon slags community där. Och grejen är den att det här är ju ett plats för studenterna, så det studenterna vill prata om, det pratar man om. Det är mest om att vara the holder of space än att det är liksom om personen som håller webblanch. Man är bara lite där som moderator, se till att saker flyter på bra. Så som den som leder webblanch då, det handlar om att vara present, vara liksom en regelbunden feature i de här fikorna. Att se till att konversationerna flyter på. Det är ju jättejobbigt när folk sitter och tittar på en och man är ensam och pratar, så hjälpa till vid de tillfällena eller introducera, att snacka om någonting om ingen har några idéer och sen lämna över ordet så fort liksom det börjar flyta på. Och se till att allting hålls respektfullt. Respektera folks åsikter, vara schysst, ge positiv feedback och liksom bara allmänt be a good human being. Och om folk inte är det, säga till dem att nu får du vara en good human being. Så. Och att man ska försöka simulera att man sitter och fikar någonstans på ett café. Ska vi se. Så vi hade det i alla fall så att det var måndag, onsdag, fredag var det en kvart. Vi sa hej, hur mår ni? Om någon behövde dra över 5 minuter kunde man göra det. Och sen fanns det tid för lite längre diskussioner och lite längre häng tisdagar och torsdagar. Det är helt upp till studenterna också. Har man någonting just den tiden, alltså i skolan då, man kan ju inte anpassa sig för gympass eller något sånt, men är det någonting som blir regelbundet där, ja men då anpassar man sig. Men det är ju till för studenterna, så om studenterna kan andra tider, då ser man till att läsa det så gott det går. Och så handlar det också om att det här är inte någonting man behöver anmäla sig till eller så, utan det är drop in, drop out. Är man en kvart sen, okej. Okay. Det kan man vara på en fikaträff när vi är 10, 5 pers liksom. Bara att det är low pressure, att man kan komma in lite som man är. Och efter ett år så utvärderade vi det här och Johan sa att ja, men folk har lyckats bättre i skolan. De har snackat mer, de har jobbat mer. De verkar inte som att de känner sig så isolerade. Och folk har bara samarbetat bättre, kändes det som. Och jag tror att efter första året så såg man att det droppade av färre folk från utbildningen också, vilket är positivt. För ett tag där så hade de väldigt mycket folk som hoppade av. Inte för att det är en dålig utbildning, utan för att just dels isolationen och dels liksom sitter man själv med ett problem jättelänge, det är lätt att man känner att man ger upp och inte orkar. Och det minskar man lite när man då har ett community i ryggen som hjälper en. Så jag brukar även på de här
snabba men informella presentationerna snacka lite om studiegruppen vi gjorde och hur man kan sätta upp en studiegrupp liksom externt från WebLaunch ifall man känner att det här hade varit bra för mig, men jag vet inte riktigt hur man gör. Så för det första, fördelarna med det då är att man kan faktiskt gå och sucka djupt och säga jag fattar fan ingenting. Och det kommer oftast vara någon som säger aha, men vad behöver du hjälp med? Och går igenom det med den. På det viset är det väldigt trevligt att ha någon som kanske kan förklara. Men också det att om man är själv den som kan, då genom att förklara för andra, man blir ju bättre på det man gör när man förklarar för andra. Så man får ju fördelar även om man är den som kan mest, liksom. Sen ska man inte glömma värdet i att kunna snacka kod med andra personer, för det är någonting som man gör mycket i yrket. Så att öva på det är också bara en fördel, liksom. Och man kan dela kod med varandra. Det är inte fusk om det inte är så att man inte, om det är så att man förstår koden. Om någon går igenom kod med dig, du läser koden och du säger aha, så kan man göra. Och så kikar man lite på det själv. Liksom att titta på ett kodexempel, förstå det, anpassa det till det man själv har. Det är liksom inte fusk. Plug and play, det är absolut fusk. Men att visa kod och dela kod, det är någonting folk gör hela tiden. Och det är en väldigt annorlunda grej att så här kan du strukturera din kod. Så här kan du använda en for loop. Så här kan du använda den här higher function, whatever. Och sen applicera det själv. En copy-paste. Man kan hjälpa varandra att debugga. Och i allmänhet så hittar folk, ni vet, sina grejer, sina tricks, sina knep och man kan dela med de här med varandra lite. Men det är inte bara de tekniska bitarna som är bra när man har en studiegrupp, utan det är även väldigt motiverande för att alltså att vara på distans och inte ha några officiella tider förutom någon föreläsning som dessutom är video och man kan ta det när man vill. Det är lätt att dygnet skjuts eller man tar det senare eller liksom man har ju inget ankare som säger nu ska du upp, nu ska du göra det här, nu ska du göra det här. Och har man en grupp som inte väntar på en men som finns där, då känner man liksom den här positiva pressen av att dyka upp. Och det är egentligen bara positivt att man har någonstans att liksom förankra sig där. Och det blir lättare när andra sitter och jobbar, att man själv sätter igång och jobbar också. Men sen det sociala, alltså bara för att må bra som person, är ju rätt viktigt för att orka med studierna. Och det hjälper väldigt mycket när man har en naturlig plats, naturlig punkt att samlas och ses relativt regelbundet. Och sen så ser man också att nej, det är inte bara jag som är dum i huvudet. Det här är svårt, eller det här är någonting som andra också har svårt med, eller som de hade svårt med då liksom. För sitter man själv och så knackar man kod och så bara kör huvudet in i väggen om och om igen. Och så ser man på Slack att, ja ah, men nu har jag läst den här, hade ni något mer eller? Liksom, då sitter man där och bara, alltså ja, vad gör jag? Vad håller jag på med ens? Jag borde bara gå och jobba med någonting annat. Men snackar man med folk så märker man att, ja ah, nej, jag hade jättesvårt med det också. Ah, nej, det där var jättejobbigt. Det tog mig liksom flera timmar innan jag läste liksom den lilla kodbiten. Och då inser man att ha, det här kanske inte riktigt är en bug. Att man stöter på problem och man behöver jobba igenom det och man förstår inte till en början. Det kanske är en feature, någonting alla upplever, men kanske lite på olika ställen. Och det är rätt skönt att veta att man inte är dum i huvudet. Kan jag ju bara säga, från personlig erfarenhet. Så hur vi gjorde det var att vi hade en sån här Zoom. Vi hade en enda länk som höll i 2 år som vi hade kvar. Liksom. Vi skapade oss en Discord och vi postade den här Zoom-länken på Discorden. Så ville vi skriva lite så skrev vi på Discord och då fanns det en record av alltihopa. Och sen så fanns det en Zoom-länk och bara klick, klick och så var man inne väldigt lätt i sin egna lilla kanal. Click here to talk and be social. Ska vi se, vad har jag mer skrivit? Och tips som man kan själv ha då om man inte vill komma in och sitta 8-5 måndag till fredag. Det var ju lite kanske excessivt men så blev det för oss. Och det är ju olika grupper, vad olika grupper vill
och vad som passar och så vidare. Men då kan man ha specifika tider där man sitter och jobbar igenom saker. Om man har då en Discord så kan man skriva så här, jag kommer sitta och jobba den här tiden. Folk är välkomna att joina. Då behöver man inte förlita sig lika mycket på att det är spontant. Men genom att Zoom-länken också finns där så finns det möjlighet till det spontana också. Men sen kan man ju även sitta och chatta via Discord. Och det är också en fördel. Det beror lite på vad man vill göra. Man kan ha båda. Det vet jag några grupper som har haft. Men det som är trevligt är att man ser vem som är inne. Så man slipper gå in på Zoom och känna sig lite dejected och bara, ha, det var ingen inne. Ja, jag klickar ner liksom. Man ser vem som är inne, man ser att någon är inne och man kan bara säga, ja men ska vi hoppa över till Zoom eller? Det är lite smidigare än att ta det här uppe. Så det kan vara en fördel att ha båda så länge man är liksom lite tydlig med att säga vart man är, så att säga. Och via Discord så kan man ju då även recorda, säga hej, jag kommer in den här dagen, de här timmarna. Jag ska sitta nu i 2 timmar, folk är välkomna att komma med. Såklart, jag borde inte behöva säga det, men jag säger det ändå. Man ska vara snäll, generellt. Folk är inte alltid på samma plats som en själv. Eller så är folk långt före en. Det beror ju helt på ens livserfarenhet. Och det har ingenting med att man är dum eller smart, utan det har hur mycket har man hållit på. Så var snäll, visa förståelse, visa respekt. Be a good human being. Anta att liksom folk vill kunna och vill arbeta och vara schyssta mot varandra. Världen blir bättre då. Så här är lite konkreta tips och jag har satt upp det mest för att jag tänkte att jag kunde posta presentationen och då finns det tips nedskrivna. Det här är egentligen sådana saker som jag redan har pratat om. Men jag tänkte prata om en bara grej med olika scheman. Så vi hade några som var nattugglor och de bara, ah, jag börjar jobba klockan 10 på kvällen. Det är typ så här 3-4 på natten. Och folk bara, oh, okej, vi kanske behöver se till att vi har en liksom, kanal, inte inom samma Discord-kanal, liksom så, men liksom ett ställe där folk kan få ha en moon och sun, satte de upp då, för det var lite fler nattugglor där. Så att man bara ser till att anpassa det till folks behov och så. Men det är ett tips då, om folk har väldigt, väldigt olika scheman. Ja, det här är också lite grann sagt. Be nice. Och ja, keep it casual. Ha inte så mycket press. Det behöver inte vara så allvarligt. Se det som kompisar som hjälper varandra. Open door policy. Och tänk på det som ett grupprum på biblioteket. Det är alltid vårt. Man kan alltid gå dit. Man kan sitta själv. Man kan också gå dit och bara träffa på sina polare och säga hej, sitta och jobba i sin egna tempo, men räcka upp handen och bara fråga om hjälp om det är så att man behöver det. Och blev ju lite positiva resultat av det också, märkte vi. Folk fick ett network, vilket innebar bra grejer för jobb i efterhand. Återigen, folk var redo att hjälpa till om man inte kände att man inte kunde någonting. Folk känner sig inte så ensamma. Folk fick bättre studieresultat. Folk känner sig extremt mycket mer motiverade att komma in för att det var någon som väntade på en. Och liksom det sociala, att inte försumma det, det gjorde att folk mådde bättre och då presterar man lite bättre också. Det var sista sliden där. Så det är lite början, resultaten, hur vi gjorde och hur det gick till. Egentligen. Så jag kan öppna upp för frågor. Ordet är fritt. Jag tänkte fråga hur ni gjorde under de perioder när ni skulle läsa i böckerna. Gjorde ni det samtidigt som ni var uppkopplade då mot Discord? Vi i princip. Antingen så sa vi, nu mutar jag er så jag hör inte, så skriv om ni vill något. Så mutade vi folk. Och så satt vi och läste, kollade på en video, någonting. Så det var väldigt mycket som att bara sitta i rummet och göra sitt egna. Men ville man vara själv så sa man, nu hör inte jag er. Nu,
Så snacka skit om mig nu i så fall och så får ni skriva när ni vill ha tag i mig. Och folk sa även så här, ja men jag ska stänga av kameran en liten stund, jag vill sitta med det här lite själv fast här. Så de satt ibland till och med kameran av och micken av. Just det. Någon annan? Du skapade ju WebLaunch, men hur kände du det här? För du blev ju som den första ledaren för WebLaunch. Kände du att det blev extra press eller var det bara motiverande att faktiskt se de här effekterna som det var på andra elever, att de blev lite mer motiverade och så? För mig personligen? Alltså det är absolut press att vara tillgänglig varje dag i veckan. Det kan man ju inte förneka att det är en viss grej. Det som är, om man missar en gång så känner man fan, nu fick de inte sin lunch. Fick de ingen fikapaus. Men samtidigt så var det så här att ja, det var extremt motiverande att se folk lära känna varandra och tycka om varandra. Och hjälpas åt. Var jättemotiverande och sen var det dagar då jag var nere för alla har dåliga dagar och att WebLaunch lyfte upp mig. Så det är väl det här med att så fort man har någonting, det är som att ha en hund kanske. Visst är det jobbigt att inte kunna gå ut och liksom göra precis som man vill spontant och alltid ha liksom någon fast punkt i livet. Men samtidigt ger den så mycket att det blir värt det. Och så kände jag väl lite med WebLaunch. Jag Har kom ju du in, var? förlåt, jag bara kom på det, att jag kom in några gånger i typ pyjamas och bara fan vad den här dagen suger. Och så kunde folk skratta lite och berätta liksom, ja ah, men varför då? Och sen så liksom tog det 5 minuter, 10 kanske, och så var allting lite bättre. Förlåt. Ingen fara, jag bara fyller ut tiden med så här frågor jag kommer på. Alltså just det här att du är väldigt passionerad för som studiegrupper. Har du några, ja men, tips för, alltså motiveras, tips som du tycker att men det här ska man absolut försöka sig på? Hur menar du försöka sig på inom ramen av studiegrupper eller inom ramen Ja men av? precis, precis, för alltså det är ju lite grann så att man når ju inte ut till alla. Nej. Men alltså ha något så här alltså, tips lite grann som, ja men du tycker förmodligen att, alltså, att man absolut ska försöka sig på en studiegrupp, även om Ja. man kanske inte som känner folk. Har du något Ja. som tips för som så här, ta för dig, var inte rädd och sådana där saker? Jag förstår. För det första så absolut att man tjatar lite för folk missar jättemycket på Slack. Det är jättelätt hänt att man missar saker och så att vara lite mer, att påminna folk om att det här existerar är inte en dum idé. Jag brukade posta varje gång det var webblogg i VP-kanalen eller i någon kanal och pinga hela tiden, nej men i princip. Så jag skrev webblogg om 10 minuter, kom, ni är välkomna. Och jag menar, självklart är det jättejobbigt att träffas första gången och när man inte känner någon. Men det är ju lite så att man känner inte någon förrän man lär känna dem och den första perioden är ju alltid lite awkward. Att testa på studiegrupper, jag skulle säga emphasize att det är low to no pressure att dyka upp. Det är ingen press att prestera, att prata, att synas. Kom och känn av, liksom kom och var dig själv, men du behöver liksom inte göra något, du kan bara få vara där. Och du kan också gå när du vill, precis när du vill, om det skulle vara så att du behöver det eller känner att det är så här. Så första grejen är emphasize low pressure och liksom low effort. Gör det så lätt som möjligt att gå med. Ha det tillgängligt, ha det 2 klick. That's it. Det ska inte behöva krävas många beslutssteg för att gå med och, eller för att testa det. Kan också hjälpa att demonstrera typ hur, det här har inte jag gjort, men jag säger, känner liksom att om man inte vet hur någonting är, säg att man ska på, gud vad kan det vara, en AV och man känner inte folket, man har ingen aning, kommer de leka lekar, gud förbjude. Kommer det vara cutesy-grejer, någonting? Kommer folk tvingas att, liksom, jag vet inte, göra någon teamwork eller något? Eller kommer folk bara kunna sitta på en soffa och tjata lite? Har man sett det och ser vad det är någon gång så känner man lite mindre,
ångest för att testa på det, för man vet vad man förväntar sig. Så det kan vara ett tips. Ja. Vad mer? Testa på att gå med i en studiegrupp. Emphasize också att det inte är någonting man binder sig till eller någonting man behöver skriva sig upp med eller någonting. Tycker man inte det passar en, ja, no harm, no foul. Då kan man bara droppa av och liksom köra sitt eget race. Vi brukade ha lite jul, det här är väl kanske further down the line, men typ så här julhäng, påskhäng. Vi hade några gånger, av jul kom vi in i tomtemössor som sagt åt pepparkakor och drack glögg. Och hade liksom en halvtimme där vi sa god jul. Ja, var det svar på frågan? Det var svar, Okej. absolut. Super. Är det någon fler som har några frågor att ställa till Lena så tycker jag ni passa på nu. Det är som en guldgruva det här med Det information. vet jag inte, men lite erfarenhet har man, men guldgruva skulle jag, det, nu tar vi lite. Ja, men du tar ju inte åt dig tillräckligt mycket credit skulle jag vilja säga, för du har ju också gjort den här introduktionskursen som nya elever rekommenderas att gå. Och Av mig. den, jag kommer ha den länkad. Jag kommer ha den länkad i Discorden också. Ja, Så det... absolut. Jag kan berätta lite om den också. Men jag kan Ja, pausa kul. vad heter det, den här och så kan vi ta det sen så att det blir en separat. Så får man två Det filer. låter bra. Men ja, fler frågor. My schedule is cleared. Jag tänkte lite grann hur du har sett att de här studiegrupperna har hjälpt till efter att studierna är klara. Du sa det här med att fördelar med framtida jobb och sånt. Ja, men ett exempel är då en polare till mig som var med i min som heter Martin. Så han sökte en internship slash senare jobb på Jordbruksverket. Och han behövde en ny referens inom progg. Jag kan ju säga att jag skrev ju en glowing recommendation om Martin. Och han fick ju det och fick en utbildning inom deras liksom system som var betald och jobbar där nu. Så bara en sån sak. Du har någon som kan vouch för att ja, men den här personen är rolig att jobba med och en decent human being som är liksom kul att vara med till vardags. Bara en sån grej. Sen känner jag ju folk som har fått jobb på lite andra ställen och via att vi haft student connections så har andra studenter fått jobb på samma ställen för att amen, den studenten jobbar där, den studenten som jobbar där har lite koll på skolan för att folk är sociala och pratar mer och liksom så. Ah, well, jag vet vem det är, vi anställer den personen. Man får säga till mig om det inte är svar på frågan så kan jag utveckla. Nu tänkte jag bara ställa en mer personlig fråga, så du får ju pausa absolut om du vill. Men vart Absolut. jobbar du nu? Alltså ditt jobb när du gick ut ur skolan, hur kändes det? Alltså, var det nervöst? Var det jättemycket impostersyndrom och allt sånt där? Det är det alltid. Och grejen är den att jag är ju ett litet specialfall. Väldigt specialfall, bäst betoning på special. Så jag kan ju dra det. Vill jag ha det inspelat? Jag kan dra det efter inspelningen. Lite grann. Vad jag har märkt är att de som gick ut mitt år, förlåt, de som gick ut och jag gick 2 år, de fick ju jobb innan examen. Någon på bank, någon på Jordbruksverket, någon på ett företag i Stockholm som heter Compilet, så var det distansarbete. Och det var liksom, någon fick på Ericsson som DevOps, lite fräckt. Och så. Det har blivit lite svårare efter kriget. IT-branschen har tappat av lite och så. Men jag skulle säga att den här utbildningen, och också från en annan utbildning, jag har ju gått en annan högskoleutbildning. Det här är ju den mest praktiska högskoleutbildningen jag någonsin träffat på. Alltså teorin här är 10% av alltihopa. Jag har aldrig varit med om att man jobbar så här mycket praktiskt och yrkesnära. Och jag har hela tiden hört hur folk är imponerade av hur praktiskt och hur mycket vi har gjort. Liksom. Det är så här, jag snackar med någon som jobbar med, gud vad är det, flygplan, sådana här saker.
Och han bara, aha, gjorde ni en server första halvåret? Vi gjorde ett program med ett fyra rader kod. Man skulle göra en miniräknare. Det gör ni liksom första uppgiften. Nu kanske jag överdriver lite, men ni förstår poängen att även om branschen förändras betyder det inte att, den här ut, att det är på grund av utbildningen, att det kanske är svårare nu. Men så att man är medveten om att kursen och programmet är awesome och branschen är lite svårare på grund av världsomständigheter. Så att ni är beredda på det. Så. Men jag tycker att folk har haft väldigt bra erfarenheter av att få jobb efter den här utbildningen. Det är också vad var det Johan sa när vi började. Sveriges andra mest sökta IT-utbildning tror jag. Något sånt. Några fler frågor? Ja. Om man inte vågar prata så kan man också skriva frågorna i chatten. Ja, Det går jag också såg bra. någon som skrev nu och introkursen var bra och uppskattad då man inte har förkunskaper. Tack så jättemycket för det. Jag jobbade hårt på den. Ja, jag kan dra det lite sen, men jag uppskattar verkligen den kommentaren, så tack så mycket. Det verkar som att det inte är några fler frågor. Jag har en sak att tillägga med. I Slack så ser lärarna er. I Discord så gör de inte det. De har noll insyn, både i webblounge, i egna studiegrupper och ibland behöver man snacka skit om chefen. Och då har ni ett ställe att göra det helt enkelt. Eller säga den här kursen suger. Eller den här uppgiften, den borde inte vara med här. Eller någonting. Det kan vara lite kärvigt att ta upp feedback. Det där kanske är mer kritik än feedback, men det finns i alla fall ett ställe innan man går till Slack att se, är det bara jag som tycker det här? Okej, men vi är 40 pers av 50 pers som tycker att den här kursen inte är bra upplagd. Kan vara en bra idé att säga det då så att lärarna vet om det. För jag var ju även studierepresentant under de 2 åren, vilket innebar att jag hade väldigt mycket liksom, pulsen på vad studenterna tyckte. Jag kommer ihåg att ingen läste JavaScript-boken. Inte en enda person läste JavaScript-boken. De tyckte inte den förklarade bra, de tyckte inte om den. De så här, det är för mycket tid och möda för att det ska vara värt det. Och lärarna bara, va? Har ingen läst boken? Men varför har ingen sagt någonting om att den är dålig? Ofta så tänker man att det är bara jag som inte fattar boken. Så är man 30-40 pers som alla känner likadant. Men så säger ingen någonting till lärarna. För att de tänker, ja men det är bara jag. Men lärarna har ingen aning om någonting är knas eller om uppgifterna är för svåra eller om de har felplanerat för hur mycket man hinner med på en viss tid. Om inte folk säger någonting och folk vill inte säga någonting för att de kommer att tänka, men om läraren ser att jag inte kan det här och inte pallar med, ja men då kommer de kasta ut mig. Alltså det är ju lite den känslan man får och det är naturligt. Men det är också naturligt att lärarna inte har 100% koll på vad folk kan, vad folk tycker, hur folk hinner med saker. Ibland felgagear man, speciellt om man har hållit på med någonting i 20 år. Det är väldigt svårt att veta då vad en novis liksom känner. Nu såg jag Ja, något i men chatten. Ah, förlåt, fortsätt. ja, nej, men jag tänkte bara så här checka av om det var någon som hade några fler frågor. Men om någon skriver till dig så ta det. Det var ju lite mer om själva JavaScript och sånt, så jag kan ta det medan jag kör kursen. Så kan vi pausa där för nu. Om inte någon, nu sista gången någon kan säga någonting. Jag kan Oh. bara säga att det var en väldigt bra presentation. Det var Oh, kul tack att så höra mycket. att ni också såg att det gav resultat. Ja, det gjorde vi. Tack så mycket. Jag uppskattar det verkligen. Ja, men då tackar vi. Vi ger dig en liten applåd också. Digital applåd. Digitala applåder. Ja. Tack så jättemycket. Och ja, det här kommer ju finnas tillgängligt för en kvarleva för eftervärlden så att säga, som man kan ta med sig, inklusive presentationen. Så kommer finnas att kolla om eller kolla för framtiden om man skulle vilja det. Men då tackar jag för mig för den här inspelningen och lycka till och droppa in på lite kaffe. Ha det fint.
Och så ska jag stänga av min recorder.